Hej, hej Eva, sen är helt ny video och idag kör jag med F23 My Driver Career Mode. Sist gång så var det ju pre-season episode, så vi var ju med i Williams, bytte nu till Aston Martin efter att Fernando Alonso har retirat, så vi tog hans plats i princip, och men det har ingenting hänt. Alexander Albon gick med i Williams, det är det som hänt. Vi har också en mycket längre säsong nu, 16 races. För 10. Vi kan se i R&D:n här att Aston Martin är, alltså Williams är ju bra, men Aston Martin är ju bättre, så vi har definitivt gått i rätt, vi har definitivt valt rätt team, men de är inte så himla mycket bättre ändå. Och sen ja, de har stått helt stilla den här vintern, även med McLaren till exempel som har gått upp, men vi har ju chans på podiums i alla fall. Levio. Så kanske en enstaka vinst här och där. Men vi får helt enkelt se nu när vi ska in i Bahrains Grand Prix. All right, dags för första kvalet i säsongen här. Säsong 2 i My Driver Career Mode, vi kör med Aston Martin. Vi är i Bahrain, dags för kval. Första varvet jag kommer nog hinna göra till, eller det är 15 minuter kvar nu, så att kommer vi garanterat hinna göra till. Då vi bromsar in till första svängen. Lite sent där kanske på bromsarna. Men det gick allt bra. Då vi fortsätter upp mot sväng 3 eller vad det blir. Kanske lite... Jag är inte helt säker på svängarna och så i F1-banorna. Ta första sektorn 1 snabbast. Lite fel växel där. Så ska vi se mot här. Bilen är lite mer snäpig, jag måste säga. Den gillar att sätta på bakändan ganska lätt. Det är desto snäpare med den. Så det är ett problem. Men jag har ju automatic R&D management, så att jag låter teamen ta hand om att bygga bil. Eftersom att det känns overkligt att föraren ska bygga bil. Jag vill ändå hålla det här någorlunda realistiskt. Då vi nu är färdiga, vi tog samma sektor 1 och 2. Vi ska se ifall det här blir bra. Ja, 1.30.0. Det är en väldigt bra tid, vi kanske inte behöver göra någon mer bra tid, vi ska se vad de andra kokar ihop. Så ja, ja, vi ser. Race, but before we begin, let's have a quick look at those who'll be fronting the grid. Leclerc, Perez and Oscar Piastri. Well, that wraps up qualifying, but don't worry. We'll be back tomorrow as we head into the Grand Prix. All right, så jag litade på min varvtid där, men det var inte så bra. Det var lite ripp, men P9 för morgondagens race före Williams där. Alex Albon har ju mitt nuvarande säte, så att se om det kan bli en liten rivalry där med han. McLaren gör obviously bra med Charles Leclerc, fortfarande på pole, så Ferrari som är konstruktörs-VM och Leclerc som är förare-VM, han kör med nummer 1 den här säsongen, fortsätter väldigt bra här. Pole minns så mycket heller, så att spännande. Vi hoppar in mot racet helt enkelt. Testing, no more practice. This is the real deal, and it's make or break here at round one of this year's Formula One World Championship. We go racing today around the 3.36 miles of the magnificent Bahrain International Circuit, with 15 corners and two good passing opportunities into turns 1 and 4. Keep an eye out for drivers locking the front left tire into the tricky braking zone of turn 10. So with the race not far away from starting, here's what today's grid rundown looks like. A fantastic effort from Charles Leclerc yesterday, and it's put him on pole, edging out Sergio Perez, who lines up P2. Looking at the rest of today's grid, we have Oscar Piastri, Norris, Verstappen, Sainz, Russell, Hamilton, Golden Boy, Albon, Gasly, Stroll,
Tsunoda, Sargent, Bottas, Magnussen, Hülkenberg, Joe, De Vries, and Esteban Ocon lines up at the back of the grid. Which of these talented drivers will come out on top today? A new season, then a clean slate where anything could happen. Anthony Davidson is with me today as once again we get another year of Formula One underway. We're into those tense few minutes before the first race then. Everyone's a little bit nervous about reliability. They haven't been running in the hot, turbulent wake of other cars in practice, and they've not been pushing at 100% for long durations. Let's hope no one has to deal with any nasty surprises. All right, so dags för races att gå igång. Jag kör kanske en undercut. Eller nej, jag vet inte. Memdäckarna blir jobbiga sen. Vi kör så. Drar ner lite. Det är farligt tror jag för lite mest ledarspelet. Ja, vi hoppar egentligen helt in. P9 kanske inte riktigt där vi hade kunnat starta enkeln. Men vi får nöja oss med det vi har och gör det bäst vi kan. Here we go then, the formation lap gets underway as the drivers prepare themselves for the first race of a brand new Formula One season. Each driver will be hoping to start this season on a high note. So as all the cars reform the grid, the drivers will be hoping to get a strong start. They'll want to earn some valuable points from today's race, with final communications being done with their race engineers, ensuring the planned strategies are all in place. Det är dags för det här racet att dra igång. Vi har fem lampor nu. Ny säsong, ny race. Bahrain är igång, vi är igång med fem lampor. Och Perez får en extremt bra start jämfört med Charles Leclerc som tappar ner till Piastri också. Piastri, Leclerc tappar ner till P4 efter första svängen här. Ska vi se hur det går fram nu. Då vi har Perez på ledningen, för det är en ganska fin ledning. Båda McLaren strappar lite här. Oscar Piastri tappar lite bakande där. Norris kan se en opportunitet här nu att köra förbi. Kommer han lyckas här? Nej, det kommer inte riktigt. Och vi har oss själva som försöker dyka på utsidan av Lewis Hamilton där. Vi har Albon som battlar lite med Snow där. Han blir lite dirty. Vi har Sargent och Stroll. Vi har lagkamrat. Battlar lite. Det verkar som att Sargent gick upp till P10 där. Då vi är fortfarande P9, men vi tittar lite på insidan av Lewis Hamilton här. Kommer vi lyckas få svårt att få det greppet där jämfört med Lewis Hamilton som hade insidan. Utsidan menar jag, by the way. Vi har fortfarande Perez i ledningen här. Oscar 2, Norris på 3 och Leclerc som startar pole. Han är världsmästare just nu, är just nu P4. Ja, vi får se vad som händer. Så kan vi se Oscar Piastri. Utan deras här nu kommer ha mycket bättre straight line speed än Perez. Men det kommer bli Sebas inte turn touch. Lite kollision där mellan Perez. Perez svänger in lite tidigt där kan man tycka. Perez fortfarande lite bakom Perez. Perez, vem är det som får deras? Perez får deras. Lando Norris har kommit precis upp här nu med dem. Charles Leclerc får en perfect view här. Fortfarande Piastri nu i ledningen. Och Perez lyckas hålla sig från Lando Norris att köra om han är så fortfarande P2. Ja, han gick ner till P2 där. Piastri som leder här just nu. Så McLaren ser väldigt bra ut den här säsongen. Men det är väldigt tajt här med alla andra. Så ingen är direkt större. Mer än en sekund från varandra direkt. Ner till P9 liksom. Så att det är långt, långt deras tåg här nu. Och ja, vi får se vad som är. Fyra av oss som påbörjas nu. Så ser vi Verstappen och Norris försöker både göra omkörningar här nu. Mycket bättre fart för Verstappen, men alltså mycket bättre fart för Norris. Verstappen upp till P4 kommer se på när hans lagkamrat möjligtvis blir omkörd här nu av en McLaren. Vi har dock Piastri som har gainat 1,7 sekunder där. Norris Sabasai nu på Perez kan han göra vad Oscar gjorde förra varvet och köra om här nu. Så ser hur det går. Fortfarande Sabasai här. Och vi battlar lite med Mercedes-gubbarna. Vi tar oss förbi våra Mercedes-gubbarna nu.
Men fortsatt samma så här för Norris och Verstappen. Eller Perez menar jag. Men Perez klarar sig precis via uppe i P7 nu efter att ha kört om både Hamilton lite för några varv sedan och Russell körde om den precis med hjälp av deras. Men nu fortsätter vi. Och nu på varv 5 så har vi båda Ferrarierna som kommer att försöka battla en lite inbördeskrig här mellan Ferrarierna. Fortfarande sabbar sig där. Och vi kommer precis upp bakom den här nu. Kommer tappa mycket tid här nu tror jag. De har fortfarande sabbar sig in i den här lilla S-sektionen av banan. Fortfarande sabbar sig. Det här är två AI som battlar extremt, extremt bra här. Claire verkar ha lite bättre där då han lyckas få ut den där. Russell försöker att move på oss men han har insidan. Får inte mer traction lika bra där. Och ja, Leclerc vann den där lilla Ferrari-fighten där på P5. Vi har faktiskt McLaren 1-2 just nu och sen Red Bull 3-4 och sen Ferrari 5-6. Sen har vi oss själva då och sen Hamilton och Russell 8-9. Så det är lite tufft kan man tycka. Då vi fortsätter. Varv 6 så får vi mycket bättre utgång än vad Sainz får. Vi kommer försöka dyka runt på utsidan här nu. Se om vi kan få en film. Vi försöker göra en form av switchback där sektionen, S-sektionen här. Samma sätt som han har avkört av sin lagkamrat och vi håller kvar benen inne i han. Ser inte riktigt var han ska ta vägen men vi lyckas inte riktigt hålla kvar gasen där. Lika långt ner som vi skulle vilja att då vi går tillbaka ner till P7. Och försöka en annan gång då vi har båda Mercedesna fortfarande 8-9. Eller vår lagkamrat nere i P11 som har tappat några positioner här. Vi ska se ifall vi kan lyckas göra någonting med det här varvet dock. Men Russell får extremt bra fart på sin Mercedes här nu och kommer försöka göra en omkring på oss. Vi båda hade det resten men han var extremt mycket snabbare. Men lyckas inte köra om i där. Då vi har tappat 2 sekunder nu till Leclerc. Och de är runt en sekund till varandra. Piastri leder med 2,4 sekunder i det här racet. Kanske inte så mycket egentligen men det är ändå ganska bra. Tack vare att det bara varit 6 varv. Och ja, Norris är ju egentligen snabbare förare. Men han visar lite annorlunda idag. Då vi närmar oss varv 7 nu som påbörjar. Så vi kommer av deras på Carlos Sainz här nu. Kan vi lyckas trycka han till insidan där. Men vi är inte riktigt tillräckligt långt bak här för att göra någonting större. Då vi följer med Science här. Vi kommer få en ny chans med deras här nu. Deras öppen, lite sen kanske men vi lyckas faktiskt trycka till insidan. Vi kommer vilja ha utsidan här nu så vi kan få lite bättre grepp här på exit. Men Science gillar att putta ut oss där. Men vi lyckas få mycket bättre exit där än han P6 nu. Och vi kommer verkligen få den här bilen i liv nu känner jag. Då den gör det man vill och ja, kommer få upp lite pace då ja, det var på varv 9 så åker vi in i depån med några andra, till exempel Leclerc åker in men riktigt vilka mer som åker in, Norris verkar åka in. Här kan vi se Charles Leclerc står på stopp som är lite fördröjt här tack vare Hamilton och detta kommer betyda då att vi kommer ut. Ska se. Vi kommer ut precis bakom Leclerc och det här är extremt bra. Vi tjänar 2 sekunder där och vi delat verkligen hålla hänga med här nu. Då Norris inte är speciellt långt framför oss heller. Men det säger inte bra för Charles Leclerc då han har tappat 2 sekunder där. Tack vare Hamiltons, att Hamilton också skulle in. Så dålig tid att depåstoppa där. Jag ser påstopp. Men ja, det är svårt att veta också. Så att se ifall vi kan försöka trycka på honom här. Han är ju mycket sämre än oss här nu i början. Men så fort de här däcken kommer i liv för oss så kommer det bli bra. Vi har också Hulkenberg som kommer att tyra från det här racet han har. Stora mål där från sin Ferrari-motor där. Då han kommer få parkera upp på sidan här. Tyvärr är det så för han. Och vi kommer att fortsätta gul flagg för tillfället. Ja. Vi fortsätter. Alla har gjort kända på stopp och vi kan se att vi är P4 just nu. Så extremt bra strategi där från laget. 2,7 sekunder bak och ja, vi är precis bakom Charles Leclerc här nu. Så vi har extremt bra fart i bilen just nu. Och ja, vi slåss just nu för ett podium.
race. Att vinna kan bli lite svårt för 2 sekunder fram till båda McLaren. Det är McLaren 1-2 just nu. 1-2 är bra svengelska här. Men Leclerc kommer få lite champion time med oss, tror jag, då vi kommer försöka använda all vår eras här. Då vi inte riktigt har någonting här nu. Lite svårt här. Men vi kommer fortsätta upp och fortsätta försöka pusha Leclerc. Och med hjälp av deras här nu så kommer vi att flyga förbi Charles Leclerc här. Inte riktigt flyga förbi kanske, men vi kommer ha mycket lättare för oss. Men nu kommer han få deras här. Vi är dock före, så vi har ju track position. Men han kan ju ha chansen att komma tillbaka. Men vi använder väldigt mycket deras här nu för att se till så att vi håller oss före. För vi vet att vår bil är... Och setupen är byggd för de här områdena av banan. Så att vi vet att vi kommer vara mycket snabbare här nu. Mycket så mycket snabbare, men vi är i alla fall snabbare. 5 tiondelar, där la vi nu på honom, nästan 6. Då vi fortsätter ner mot med Lando Norris här som försöker fighta sin lagkamrat för P1. Han har precis där med... Han är precis där med deras, men det är riktigt tillräckligt nära för att kunna göra någonting. Jag tror de tar det ganska lugnt nu hos McLaren när de vet att vi är en ganska bra 1-2 här. Då det blir röd flagg, första racet. Orsakade röd flaggen, ganska dumma saker egentligen. Stroll snurrar ut, tappar alla de här fötterna och det blir röd flagg då för att han står stilla. Men ja, jag kommer nog sänka den svårigheten. Jag kommer nog sänka... från increase typ standard eller någonting, för att det är ganska, det är mer säkerhetsbil liksom. Så att det kommer inte bli röd flagg lika ofta, men i alla fall, vi fortsätter. Ett så röd flagg där. Helt enkelt har vi röd flagg. Börjat 3, vi har extremt bra race pace i alla fall. Så jag får köpa bra varv i kvar, kanske det är bra, men it is what it is. P3 kommer vi sorta nu, vi kör soft hela vägen. Let's go. Right, dags för race igen. 5 flaggor på, båda McLarenna är längst fram och vi är iväg där. Men ganska helt okej start från oss, men Oscar får en riktigt dålig start och Lennon får också en helt okej start, men vi får lite bättre start än han. Då vi kommer försöka nu dyka ner på insidan, på insidan här menar jag. Perez försöker också ta ledningen där, men vi lyckas faktiskt få bästa linjen och vi får ledningen på första varvet, första svängen här. Och vi leder nu det här racet. Kommer vi dock kunna kvar ledningen är stora frågan, då vi vet att vi är mycket, mycket segare än bilarna bakom oss just nu. Med tanke på att alla är på softdäcken också. Piastri tappar från 1 till 4, den här rödflaggen var inte bra fan. Vi leder med Norris precis bakom oss, Perez precis bakom han där. Vår lag kommer att nere i P14 då Sainz åker förbi Russell där upp till P8. Sainz verkar inte heller haft så jättebra race här på senaste varvan. Leclerc som börjar pole är nu 5:a. Och vi leder just nu här racet. Så verkar som att Perez inte riktigt kan hänga med oss. Norris pushar oss verkligen till limits här nu. Då det är lite av en sprint här nu. 5 varv. Ja, det blir typ 6. Norris precis bakom oss. Precis en sekund från Perez nu. Så vi är ganska snabba, men är vi verkligen McLaren farts snabba? Så har vi båda Williams-förarna här faktiskt som kommer att gå side by side där. Se ifall de fortsätter upp här nu mot annars är Magnusen precis bakom, hittar ingen plats att gå också, han får släppa lite på gasen. Men de är fortfarande side by side där båda två. Man kommer se att de dyker runt, dyker lite grann på varandra här nu. Fortfarande side by side, Sorgen precis före Albon nu. De här två som precis blivit lagkamrater, se ifall de kan ha en bra relationship med säsongen. Direkt börjar jag med lite drama här, då ingen kontakt ändå, de har bra respekt för varandra så länge. Side by side in mot sväng 10. Kan det bli svårt att inte försöka låsa bromsarna, men det verkar som att Albon är lite för när han har insidan. Men Sargent fortfarande har mycket bättre traction där och lyckas ta sig förbi sin lagkamrat. Den sista svängen och vi leder med 2,5 sekunder, vilket är extremt bra.
Jag tror det är tack för att vi precis fick Lando från deras och han behövde defenda. Men som vi kan säga extremt glada, direkt första saken vi gör med Aston Martin är att vi vinner ett race. Extremt bra. Lando på 2, Perez på 3. Anthony Davidson, a resounding victory today, but what set them apart from the rest? I think we'll chalk this one up to a deft touch on the brake pedal. That's allowed them to challenge down the inside into the braking zones, and ultimately, if you do that often enough, you end up winning the race. It was great to watch as well though, wasn't it? Forget strategy, forget tyre management. Who doesn't love a good old-fashioned scrap? It's time to present the top drivers with their trophies for today's Grand Prix. And there are a lot of people in the paddock very happy with this result. It's Aston Martin on the top step. Let's have a look then at the driver's standings. Golden Boy takes over the lead of the Drivers' Championship. Now, let's discuss, Ant. Who would you say is a contender for Driver of the Day? I have to give it to the Golden Boy. It's time to see how things are shaping up in the Constructors' Championship. McLaren supplant the previous leaders and take control of the championship. Well, what an end to another fantastic weekend of racing. Thanks to everyone who joined us, and we'll see you for the next one. Alright, så P1 första race, perfekt start på säsongen där. Självklart så är inte detta någonting vi kommer kunna ha som standard tyvärr, men alltid bra att starta säsongen väldigt starkt. Vi hade extremt tur där med rödflaggen och med strategin, då vi hamnade precis bakom Charles Leclerc där och Andrej Katsa. Så det är riktigt tur att vi är dem. Hoppas vi såklart vi kan ha kvar den här farten. Men det verkar som att vi har lite dålig kvalpace, men ganska bra race-pace. Vilket är viktigt eftersom att det är på söndagar på racen som poängen delas ut. Så väldigt bra start i säsongen. Hoppas att vi ses nästa video. Ha det bra. Hej.